Hör det Kim, det tog stopp där idag. Det kunde bli bra, och så är det en kvist jävel. En kvist jävel. Det är tur att jag är en jävel för att det sker idag. Nu säger jag vart jag ska. Det finns ju plats med en till. Ja du! Ha ha ha.